utav tekniken till alla. Mikael B. Tretorn, jag har svårt med namn, gammal. Som tur är så har jag lite yngre kollegor där borta. Mikael B. Tretorn, det var han som skrev Robot Romeo. Han gjorde faktiskt Sam Bell först. Och jag tror att försäljningsmässigt var det så där. Men vi fick upp den på Svensktoppen, så det var väl... Vi hade faktiskt, vi har så mycket att säga varandra på första plats och Robot Romeo på tredje plats tror jag en vecka. Det är fräckt alltså. Riktigt fräckt var det då. Slowrider, hur många har ni haft på Svensktoppen? Nej, de hörde inte vad jag sa en gång. Är ni med allihop? Nu kommer Robot Romeo. Ramadam, det är ditt man. Ramadam, kan vara ingen dam. Leta efter någon som passar dig. Skärmig och lagom snygg och utan tjej. Vi är död så lätt, snart är det gjort. Tack så mycket. Tackar.